Next, Mr. Fjellner. Tack så mycket. Herr Fjellner, en och en halv minut. Tack, herr talman. EU har inte och ska inte ha någon beslutande rätt över skogspolitiken. För ärligt talat, jag tror inte ens vi i det här rummet är överens om vad en skog är för någonting. Men EU fattar många beslut som påverkar skogen. Inte minst inom klimatpolitiken. Och det här är kanske det allra viktigaste av de besluten. Och vi måste när vi utformar klimatpolitiken använda skogens otroliga potential för att bekämpa klimatförändringarna. Men det gör vi inte idag. Och de flesta av mina kollegor som nu har sagt hur man ska använda skog och vad vi ska besluta om och inte vet nog inte ens de mest grundläggande fakta om tillståndet i Europas skogar. Att vi inte ens avverkar 60% av tillväxten. Att skogarna i Europa växer nästan motsvarande ett Cypern varje år. Man kan alltså öka mängden skog och öka mängden avverkning. Det har vi gjort i Sverige i över 100 år. Och det är därför vi aldrig får sätta tak för intensitet i skogsbruket. Och till min socialdemokratiska kollega från Storbritannien. Ni högg ner era skogar för 1000 år sedan och har fortfarande kommit på hur man ska få dem tillbaka. Jag tycker det borde vara läge för lite ödmjukhet när man ska försöka komma med lektioner till de som har vårdat och utvecklat skogarna och fått tillbaka dem just på de senaste 100 åren. Lyssna och lär istället.